Sen logga in på Facebook själv alltså. Jag såg dina bilder, man. Ja, du skulle sett honom. Det var fett kul. Alltså, jag ryckte väl upp i tunga öra att du vill stanna här på rummet. Ja. Bra, när stannar du på hit då? Nej, jag skulle käka. Skit i det, det är fisk. Skitäckligt, va? Som sagt, du ska hjälpa mig. Jag vet inte för anledning. Ja, vadå då? Kullen är redan där under trädens gröna ägg. Jag har gått upp till längsta men börjar höjning. Jag vill bli man, en människa, och kunna allt mitt namn. Jag vill dig längre upp på mig, jag vill bara bli en man. Jag vill vara som du. Jag vill se ut som du, gå som du. Det vill jag nu, ett djur som jag. Att lära mig bli en människa. Banan, hör du? Det låter som att King Louie får ta på Mowgli. Åh nej, bara det två de tugga bananer. Vi måste få dem därifrån, nu på en gång. Men hur? De kommer känna oss på ett mils avstånd. Du har rätt, vi måste förklä oss. Jag vill vara som du. Jag vill se ut som du, gå som du. Det vill jag nu, ett djur som jag. Att lära mig bli en människa. Att lära mig bli en människa. Att lära mig bli en människa. Helvete vilken övertygande låt det var. Tack, man. Det finns på Spotify. Men som sagt, kan du hjälpa mig, eller? Hörru, luta dig mot mannen. Gucci. Alltså det är på samma. Men det är klart jag kan hjälpa dig. Är det sant? Ja. Perfekt. Här, ta banan till. Perfekt. Var det bara banan? Lägg ner det. Du har fått fett mycket bananer. Åh, vad är det så jävla Åka bra. på bananer. Ni måste följa mig på Instagram. Kom igen, upp era mobiler. Jag heter Ali Banani. Du sa vad det. Ali Banani, jag trodde du hade mig från vi bröder. Det är vi inte. Ja, ni är mobil. Hej, grabbar. Vad fan är det här för lur? Vad är läppiska? Men det är antennen, idiot. Den får signal med. Shit. Beakta. Jag får en snack eller så. Vänta. Abba! I ballongen! Ta Mowgli! Gör man det? Mowgli, ställ dig här. Vad gör Det du? räcker nu. Släpp Mowgli. Nej, men han ska lära mig behank. Aldrig buss. Louie! Om inte du vill att din mamma ska Vadå min mamma? Det är min mamma! Om inte du vill att din mamma ska få ett litet skonsamt meddelande. Så det står det. Louie busar! Kommer toffa mig. Då är det bäst att släppa Mowgli fri nu. Shit, han ska ju lära. Jag trodde det var bror. Shit. Nej.